Nu har vi precis sett en final mellan Dalhems IF och kära HF. Här sitter jag med Tiana Simic, lagkapten, och du håller i bucklan. Kan du beskriva känslan? Det känns jättebra. Och jag trodde aldrig att det skulle hända. Du var på väg hit för att spela Skaraborgs Cup. Du tänkte inte att på söndag eftermiddag kommer jag hålla guldbucklan? Nej. Kan du beskriva matchen lite lätt? Ja, vi hade en bra försvar. Kärra, det var ett tufft lag. Vi fick kämpa väldigt mycket. Och fast vi var lite bättre. Vad kommer du göra första nu när du kommer hem? Ringa min syster och säga att vi vann. Om du skulle beskriva finalen med tre ord, vad skulle du säga då? Att det var fantastiskt. Du får ha så roligt och fira med dig lag nu. Tack ska du ha.